Stina Oskarsson heter jag alltså och var fram till för en vecka sedan chef på Radioteatern på Sveriges Radio. En gång så blev jag ombedd att vara med i Ekonomiekot special och för att prata om dramaturgin i den ekonomiska krisen. Jag blev oerhört hedrad. Jag hade alltid drömt om att få vara med i Ekonomiekot. Och så satt jag där och då fick jag frågan: om den ekonomiska krisen i Europa vore en pjäs, vad vore det för pjäs då? Och så tänkte jag att ja, även om det är otroligt sorgligt det som sker i Grekland, så är det ingen grekisk tragedi. För det finns ingen idé om vad som är rätt och fel, och vi kan inte vänta oss någon katarsis heller. Och så tänkte jag att även om väldigt många människor över hela Europa är rädda, så är det ingen deckare. För det är ingen som på allvar vill ta fast bovarna eller avslöja vad som är fel. Det är inte heller Brecht, tänkte jag, för det finns absolut ingen moral. Så började jag tänka att det skulle kunna vara någon slags norensk psykologisk familjedrama där en familj som lever i en livslögn och har gjort det väldigt länge. Och ju närmare liksom den här lögnen, alltså kanske ett missbruk håller på att... Alltså, man går ju närmare mot ett avslöjande, desto närmare, så mer krampaktigt så håller man fast vid sin egen sanning. Men så kom jag på det. Det absolut närmaste borde vara Disneys, Musses husvagnsfärd på julafton. Alltså när de sitter i husvagnen där med vikväggarna, kulisserna uppfällda, och så kommer de helt plötsligt på, men vem kör egentligen? Men sen jag började fundera på det där för ett par dagar sedan, så tänkte jag att det finns faktiskt en pjäs som nästan kommer ännu närmare. Och det är en tysk dramatiker som heter Max Frisch som har skrivit en svart komedi som heter Biedermann och pyromanerna. Den utspelas i en stad i Tyskland som sedan länge har härjats av ett par pyromaner. Och invånarna här är väldigt rädda. Man har lärt sig alla tecken hur en pyroman ser ut, vad man ska akta sig för, vad man inte ska göra. Och så får vi följa ett par i borgarklassen som, trots att de är på sin absolut största vakt, när pjäsen slutar så har de steg för steg förskjutit sina egna gränser så långt så att de sitter tillsammans med de två pyromanerna och bjuder dem på gåslevermiddag, trots att de vet att de just har burit upp 20 oljefat med bensin på vinden. Den ena har varit och köpt stubintråd och den andra träull. Och när den ena av pyromanerna då ber mannen i husen om en ask tändstickor, och säger han: ja, jag litar på dig. Man kan kalla det naiv, vacker tillit, eller också bara en självvald blindhet. Men, tänker jag, frågan är om inte vårt sätt att leva i väst just nu håller på att förvandla oss allihopa till Biedermann. När jag var 10 år, då fick alla elever i skolan där jag gick pröva och spela olika instrument. Och så fick man välja vilket man vill. Och de flesta började spela, för att i Skellefteå, där jag växte upp, så var den kommunala musikskolan gratis. Och den ingick i den vanliga skolan, vilket gjorde att man fick gå från lektionerna för att spela. Och man fick låna hem ett instrument för i princip inga pengar alls. Och det gjorde att alla fick den möjligheten. Och jag vet inte riktigt hur det gick till, utan jag har bara fått berättat för mig att jag kom hem en dag, 10 år gammal, till mina föräldrar och sa: vet ni, jag har bestämt att jag ska spela kontrabas. Och de sa: jaha. Jag var inte så stor då heller, så att kontrabasen var ju betydligt större. Och dessutom så var jag, vilket de inte sa till mig, som tur var, jag var ett barn som betraktades som fullkomligt omusikaliskt. Alltså jag kunde inte hålla en enkel takt. Jag, när vi skulle sjunga, så var jag en sån som brummade på en enda ton hela tiden. Men jag fick börja spela ändå. Och jag kom att ta lektioner i 17 år. Och har spelat i olika orkestrar i över 20 år. I symfoniorkestrar, i kammarorkestrar, i jazz- och dragspelsklubbar. Både i Skellefteå, i Stockholm och i Kalmar. Alltså jag har burit den här kontrabasen i regn och rusk. Jag har åkt tåg med den över hela Sverige. Jag har liksom cyklat med den i snöstorm på såna här paketcyklar. Jag räknade ut för ett tag sedan att jag måste ha spenderat 4000 timmar. 4700 timmar, om man räknar lågt, tillsammans med min kontrabas. Det är alltså över 120 arbetsveckor. Alltså, tänk all den tiden som olika lärare har lagt ner på mig. Som
som jag har lagt ner. Alla resurser som det har tagit från samhället. Och ändå så blev jag inte musiker. Så började jag tänka att är inte den här tiden bortkastad då? Jo, enligt vårt samhälles sätt att betrakta kunskap och bildning så är den det. Jag vet inte om ni minns Svensk Näringslivs förslag för något år sedan när man hade bestämt sig för att man ville sänka studiemedlen till humaniora studenter. Rapporten som ledde fram till det förslaget, den hade titeln Konsten att strula till ett liv. Och den gick ut på att alla irrfärder, alla snedsteg, alla felsprång vi gör som människor. Alltså om jag till exempel väljer att plugga 3 år filosofi på universitetet och sen kommer jag att bli undersköterska, då är det bortkastat. Alltså allt det här som är livet, det är att strula till det. Och ur den synvinkeln så är min tid med musiken fullkomligt bortkastad. För med den här logiken så blir målet med våra liv ur samhällets synvinkel att vi så snabbt som möjligt ska bli skattebetalare. Och det blev jag ju inte på det sättet. Och för den här tiden, den innehåller ju framför allt värden som inte går att mäta och är väldigt svåra att använda som bevis för ekonomisk nytta. Och i kampen om samhällets knappa resurser så har man idag därför börjat omvandla icke-mätbara värden till sånt som är ekonomiskt mätbart. Och för att hitta argument för till exempel en kulturskola, som det då var i Skellefteå, en musikskola, så säger man att ja, men en kulturskola kan ge ett antal framgångsrika band och det kan öka regionens tillväxt. Eller man kan säga att de äldre som bor på hemmet här, de kanske blir lite friskare om de får höra musikskolans orkester spela varje jul. Och visst, alltså det är mycket möjligt att ett framgångsrikt band i Skellefteå bidrar till den ekonomiska tillväxten. Och det är mycket möjligt att de på hemmet mår lite bättre. Men problemet är att den dagen då tillväxten inte ökar och de äldre på hemmet faktiskt blir äldre och kanske till och med dör, då har vi sålt de argument med vilka vi skulle på allvar kunna försvara kulturskolan eller kulturen, den offentligt finansierade. Och då måste vi påminna oss om att de äldre är ju faktiskt på hemmet för att de är gamla och en dag ska dö. Och meningen med att de ska få lyssna på musik där kanske snarare är att insikten om att livet är ändligt för en kort sekund ska bli uthärdlig. Och hur mäter man det? Det är inte lika enkelt. Och ändå så fortsätter vi med den här ekonomiska mätbara bevisföringen. I hela samhället så pågår en förskjutning från etiska, humanistiska, moraliska värden till ekonomiska. Vi säger att kvinnor ska in i styrelserummen för att det gör företagen mer lönsamma. Vi säger att jämlikhet är eftersträvansvärt för det kan öka ett lands tillväxt. Jag läste igår en ledare i Svenskan om att tolerans är bra för tillväxten. Och med det som argument så såg man den stora faran med den framväxande fascismen i Europa. Det var för att det skulle hämma tillväxten. Alltså, man pratar om att vi måste göra någonting åt klimatförändringarna för att det kan orsaka stora kostnader. Det kan bidra till att sänka tillväxten. Alltså det handlar inte längre om att kvinnor ska in i styrelserummet för att vi står för jämlikhet. Att vi vill ha ett jämlikt land för att det är moraliskt rätt, utan för att det är ekonomiskt lönsamt. Jag skulle kunna säga att åren med musiken, med min kontrabas, har gett mig en massa saker. Det har gett mig disciplin att öva. Det har gett mig en känsla för skönhet. Det har hjälpt mig att förstå matematikens logik. Det har hjälpt mig att förstå hierarkier. Statusspelet mellan människor, för att i en orkester det finns knappast någonting som är mer liksom hierarkiskt uppbyggt än en symfoniorkester. Och som kontrabassist så är man absolut lägst i hierarkin, och dessutom som kvinna. Men det har gett mig ett slags underifrån perspektiv på hela samhället. Det är klart att man skulle kunna försöka räkna på om alla de här insikterna på något sätt har haft någon inverkan på det jobb jag nu har och på den lön jag tjänar och den skatt jag därför betalar tillbaka till samhället och jämka det med liksom de resurser som jag har tagit i form av lärare. Men jag tänker att hur man än skulle räkna så skulle någonting gå förlorat. Isabella Lövin har skrivit en bok som heter Tyst hav.
Och den handlar om utfiskningen av våra hav och vilken katastrof vi på väg emot där, men medvetet blundar för, lite som Biderman. Och hon pratar om hur EUs regleringar, som Carl Schlüter på ett ställe där uttrycker det, gör oss exploateringsskyldiga. Alltså den här boken, det är verkligen en rysare och den går inte att släppa ifrån sig. Man hade önskat att det var en deckare, men tyvärr så är det inte fiktion utan tyvärr så är det verklighet. Men här pratar hon om hur framförallt amerikanska miljöekonomer har börjat använda sig av resekostnadsmetoden för att värdesätta sånt som vi tidigare har sett som gratis naturtillgångar. Alltså man sätter en prislapp i dollar och cent på skymten av en delfin eller på värdet av att se en solnedgång i havet eller på korallreven, på ekosystemen. Hur mycket är det värt om vi ska sätta en prislapp på det? Och med hjälp av den här metoden, skriver hon på ett ställe, så har man räknat ut att värdet för en stockholmare att kunna stå och meta 0,2 kilo mera torsk i timmen är 18,4 miljoner kronor om året. Jaha, tänker man. Isabella skriver så här att det är en siffra som vi kan fundera väldigt länge över. Mest för det fullkomligt absurda att försöka sätta en prislapp på naturen. Men det grundläggande problemet är egentligen inte det, utan det grundläggande problemet är att vi inte sätter ett pris på vad det är värt att fisken bara får vara i havet. För den dagen vi har fiskat upp all torsken, den dagen vi har förstört ekosystemen eller korallreven, då spelar det ingen roll hur många tusentals, miljontals dollar vi sätter in på något postgirokonto, för de kommer inte tillbaka. Alltså uppsåtet till det här sättet att räkna är ju gott, men det kan få katastrofala följder. Om vi inte försöker återta ett språk för det som är icke-ekonomiskt mätbart. Och ändå så tränger sig den här logiken allt längre in i vårt sätt att, alltså i våra tankar, vårt sätt att betrakta världen och se på människorna omkring oss. Jag satt för ett tag sedan i ett samtal med chefen för Dramaten och vi kom och pratade om olika dilemman som man har som chef för en stor institution. Och ett av dem är ju alltid, alltså konflikten mellan ett ekonomiskt och ett humanistiskt, mänskligt, moraliskt ansvar. Och vi började prata om, på en större arbetsplats så finns det alltid ett antal personer som man, när man kommer dit som nyanställd, tänker men alltså hur har de hamnat här? För att idag så anställer man inte sådana personer. Och jag frågade henne, men vad gör du, för hon är betydligt mer äldre och mer erfaren än vad jag är. Hur hanterar du det här problemet? Vad gör du med dem? Jag sa, jag försöker alltid behålla dem. För att de bär på ett minne. De bär på arbetsplatsens historia. Och det farligaste som finns är om vi blir historielösa. Fast sa hon, jag får jättemycket skit för det här. Från styrelse, från alla andra. För att vi har inte råd. Idag måste alla man anställer vara effektiva. Toppresterande. Kontrakten måste skrivas så att vi kan byta ut dem den dagen man inte är det längre. Men sa hon, jag menar, de ska ju ändå inte avlivas. Jag skrattade till, men liksom det fastnade i halsgropen. Det blev så fullkomligt absurt. Det sättet att se på människor. Och kort efter det här samtalet så lyssnade jag av en händelse på Peter Weiss pjäs Rannsakningen. Det är dokumentärt material som bygger på vittnesmål från rättegången efter förintelsen. Och med glasklar skärpa så skildrar den texten konsekvenserna av en människosyn som på precis samma sätt föraktar svaghet. Och det slog mig att det är på precis samma värdegrund som vi har byggt det samhälle som vi lever och verkar i idag. Även om vi hanterar det på ett lite annat sätt. Och varje organisation, varje institution, varje förening blir liksom ett litet minisamhälle som lyder under det överhängande målet ekonomisk tillväxt. Och det tvingar oss till en moral där den starkaste blir den som ska överleva. Och medan vi pratar väldigt vackert om mångfald så skapar det här en likriktning utan motstycke. Frihet, det är att tänka egna tankar eller drömma egna drömmar. Så säger Eduardo Mondlane i en pjäs av Henning Mankell.
Frihet är att tänka egna tankar och drömma egna drömmar. Men tänker jag, vems tankar är det vi tänker? Vems drömmar är det vi drömmer idag när iPhone har blivit vår berättelse om frihet? När IKEA är sagan om jämlikhet och idén om broderskap sällan sträcker sig längre än reklamens slogan "Cause you're worth it". Under en veckas tid så roade jag mig med att läsa alla våra fyra största dagstidningar och räkna ordet ekonomisk tillväxt. Jag hamnade på siffran 3123. Och det intressanta var, eller det skrämmande var, att i varje tillfälle var ordet ekonomisk tillväxt skrivet i en kontext där det var givet att en ökad ekonomisk tillväxt är bra. Och det menar jag borde få oss att fundera. För att historiskt sett har samhällen med väldigt många givna sanningar blivit farliga samhällen. Och eftersom jag alltid har sett det som min uppgift som konstnär och som fri intellektuell att ifrågasätta just såna här givna sanningar, så tänkte jag mig att jag måste försöka formulera motsatsen. Alltså inte vad tillväxten ger oss, utan vad tillväxten tar. Och det resulterade att jag satt och skrev en text som heter "Tillväxten kräver". Och den blev så här. Tillväxten kräver att resurserna är oändliga. Och eftersom vi alla vet att så inte är fallet, så måste vi satsa enormt mycket pengar för att få oss att stå ut med oss själva som medvetet levandes i den här lögnen. Och precis när jag har sagt det, de där orden, för att få oss att stå ut med oss själva som levandes i den här lögnen, då har det ett par gånger när jag har varit och pratat om tillväxt så varit en eller ett par män i publiken som har rest sig upp och gått. Och jag har alltid försökt få dem att stanna, men tyvärr alltid misslyckats. Och jag då börjar tänka på den. Det finns en amerikansk undersökning som har visat att de största förnekarna av all form av klimatförändring, det är vita medelålders män från den övre medelklassen. Men jag kommer i alla fall aldrig att glömma en fredag eftermiddag på Huddinge bibliotek när jag står och säger det. Och en man i panik ställer sig upp, kastar på sig ytterrocken och säger: "Nej, jag måste hem till mitt fredagsmys." Och jag tänkte bara, få oss att stå ut med oss själva levandes i den lögnen. Det var nästan för bra. Det var liksom sådär som en teaterscen. Den ekonomiska tillväxten kräver att klyftorna mellan människor ökar. Trots att de flesta tror på idén att jämlika samhällen är bättre samhällen. Och därför så måste ord som jämlikhet, rättvisa och solidaritet finnas kvar. Men innebörden förändras. Den ekonomiska tillväxten kräver att allting går att köpa och sälja. Och att dess värde kan mätas på samma skala. Den kräver alltså att vi inte gör skillnad på olja, blommande äppelträd, vattenkokare eller yttrandefrihet. Den ekonomiska tillväxten kräver att vi är rädda. För rädsla går att tjäna pengar på. Den kräver alltså att vi är rädda för att förlora våra jobb. För att vi ska vara rädda för att vi har valt fel pensionsbolag. Vi ska vara rädda för att räntan har gått upp eller för att någon ska bryta sig in i vår bostad. Aung San Suu Kyi skriver i sin bok Freedom from Fear att det inte är makt som korrumperar ett samhälle, det är rädsla. Tillväxten kräver att vi är otillfredsställda. Och här har man väldigt stor draghjälp av reklamen. För reklamens uppgift är ju att få oss att känna oss missnöjda med våra liv och tro oss att vi kan köpa oss till någonting annat, någonting som är bättre. För tillväxten kräver att vi parasiterar på de här svarta hålen som finns inom oss alla. De här hålen där vi bär, de terapiresistenta rummen där vi bär frågorna om vart vi är på väg, vad som är meningen med alltihopa, vad det är att vara människa. Och de hålrummen som gör oss så mottagliga för förenklade svar. Reklam konserverar normalitetsbegreppet och snävar av normalitetsbegreppet och konserverar givna sanningar. Och ändå så kallas reklam idag för yttrandefrihet. Just företagens yttrandefrihet är ett begrepp som används allt oftare. Och med hänvisning till det så kör man idag bort musiker och andra från gallerior. Men i samma stund som reklam har blivit yttrandefrihet så har ju yttrandefriheten blivit en vara som kan köpas och säljas. Och dess egentliga värde att vara lika för alla är ju då upphävt. Som parentes så kan man säga att samhället idag satsar ungefär
10 gånger mer på reklam och marknadsföring än vad man gör på konst och kultur. Trots att konsten skulle kunna vara en motkraft. Eller förmodligen just därför. För konsten har ju förmågan att få oss att se livet med all dess skönhet och glädje. Men också alla sprickor och all svärta. Och ändå ge oss kraft och mod att gå vidare. Alltså konsten kan hjälpa oss att bejaka ofullkomligheten. Och det är farligt för tillväxten. När jag hade skrivit så där långt så började jag tvivla på om målet om ekonomisk tillväxt överhuvudtaget är förenligt med demokrati. För att demokratin kräver att folket är bildat. Men tillväxten kräver att ordet bildning byts ut mot anställningsbarhet, för ett bildat folk skulle hota hela systemet. Tillväxten kräver alltså att demokratin förvandlas till en slags tankens diktatur, till en valfrihet där det bara finns ett ja eller ett jag. Parallellt med utvecklingen på det kulturpolitiska området så har det säkert inte undgått just någon här inne att det har varit en ganska stor kris eller är i det svenska försvaret. Och som ju bara har tycks eskalera. Förra vintern så sa ju statsministern att försvaret är ett särintresse och man ville till varje pris inte skjuta till några mer pengar. Nu den här våren är visserligen tongångarna annorlunda efter Ukraina, så snarare tävlar man om vem som vill rusta upp mest. Men det fick mig att fundera över hur stora likheter det faktiskt finns mellan svensk försvarspolitik och svensk kulturpolitik. Nu är jag själv visserligen pacifist och skulle helst av allt se att man la ner hela försvaret och omedelbart stå upp all vapenexport. Men det intressanta här, det är den fullkomliga oförmågan att tänka långsiktigt. För där försvaret en gång byggdes upp för att försvara oss mot yttre hot, har vi ju en gång skapat kulturpolitiken för att försvara oss mot inre hot. För att ge näring åt demokratins immunförsvar i form av institutioner, organisationer, verksamheter som ska säkra likvärdig tillgång till bildning, kunskap och för att säkerställa att det finns gemensamma platser där vi kan möta frågorna om vad det är att vara människa. För att inte gå vilse. Den här krisen i försvaret uppdagades på allvar när vi fick veta att försvaret räcker en vecka om ingen kommer och hjälper oss. Och det fick mig att ställa frågan, men hur länge räcker kulturen? Och då menar jag inte hur länge Stockholms stadsteater kan fortsätta spela om man inte längre får några anslag. Och jag menar inte heller liksom hur länge, alltså Winston Churchill sa under andra världskriget när man föreslogs ta pengar från kulturen och ge till försvaret. Men vad ska vi då försvara? Utan jag menar snarast alltså det nät av gemensamma berättelser, värderingar, det som håller ihop människorna i ett samhälle. Men också som håller ihop oss som människor. Jag har vid rätt många tillfällen blivit ombedd av olika företrädesvis regionalpolitiker att komma och prata om kultur för en hållbar utveckling. För någonstans så har det ändå sipprat ner till många att vi kan inte fortsätta konsumera som vi gör, och då kan vi ju alltid konsumera kultur som man säger istället. Och från att den kulturpolitiska debatten har varit fullkomligt död så är kulturen nu rätt efterfrågad på många håll. För man har upptäckt att kultur kan öka, som jag sa tidigare, tillväxt i en region. Eller, och de kreativa näringarna, säger man nu, har gått om bilindustrin i hela Europa. Och i linje med det så satsar idag väldigt många politiker miljontals kronor på att bygga jättearenor eller stora kulturhus. Martin Luther King skriver i Vägen heter icke-våld så här, att vi lever i en slags elefantsjukans tidsålder. Där människor finner en trygghet i allt som är stort och omfångsrik. Stora städer, stora byggnader, stora sammanslutningar. Men den här tillbedjan till storleken har fyllt många med ängslan att hysa minoritetsåsikter. Arenor, kulturhus, jättelika byggnader. Men sedan finns det pengar idag till det mindre glamorösa, alltså själva verksamheten. Men under rubriken kultur och hälsa har man nu kommit på att kultur kan vara bra för hälsan, och man vill därför satsa väldigt mycket på forskning, pengar på forskning om just det. Kultur på recept är en annan sak som har blivit populärt. Skriver man ut istället för att fråga vad i vårt samhälle, i vår kultur, är det som gör att så många människor mår dåligt?
Och resultatet av det här har blivit att kulturen helt plötsligt har blivit doping för en avstannande tillväxt och sen spackel för en havererad välfärdspolitik. Men en gång så bestämde jag mig i alla fall för att göra det som alla vi kulturarbetare uppmanas att göra. Alltså starta eget företag, marknadsföra sitt eget varumärke, ta alla jobb som erbjuds. Och jag tackade i linje med det ja till att regissera en lanseringsshow åt ett av våra största vitvaruföretag, Electrolux, som skulle lansera en ny kyl, frys, ugn och spis. Det här var på en jättearena i Jönköping. Och jag fick en budget som var större än någonsin jag hade sett i den hela fria under alla år i den fria kulturvärlden. Jag kunde jobba med vilka artister jag ville. Jag flögs dit. Det flögs dit. 1000 gäster från hela världen fick sina resor betalda. Det var ju deras viktigaste kunder som skulle se denna spektakelshow. Och jag repeterade, gjorde någonting med cirkusartister, med dansare. Och jag kommer aldrig att glömma chefens ord precis innan ridån skulle gå upp. Då står han där på scenen och säger: allt handlar om hur vi ska få kunden att köpa den där extra vattenkokaren som vi vet att han inte behöver. Och så gick ridån upp och där hade jag liksom regisserat. Och jag tänkte bara, aldrig mer. Jag kan inte vara en del av den här berättelsen. Konsten får inte vara en del av den här berättelsen. Och så kom jag att tänka på ett citat ur, eller det liksom under hela showen så började jag tänka, så ringde liksom ett citat ur Dag Hammarskjölds Vägmärken i mitt huvud, där han skriver att du kan inte leka med djuret inom dig utan att helt bli djur. Du kan inte leka med lögnen utan att förlora rätten till sanning. Du kan inte leka med grymheten utan att mista sinnets mjukhet. Den som vill hålla sin trädgård ren reserverar inte mark för ogräs. Kulturen, tänker jag, som har förmågan att få oss att se saker från ett annat håll, ge oss nya perspektiv på människor, på samhället, på livet, den kan också bidra till det rakt motsatta. Vi har sett det genom historien. Den kan användas för att få oss, alltså för att söva oss in i en tro och förföra oss till att tro att vi är på den enda och rätta vägen. Och tyvärr så är det till stor del det som vi säljer ut konsten till idag, när vi pratar om upplevelseindustri och kreativa näringar. Så tyvärr har jag de flesta gånger jag har blivit ombedd att prata om kultur för en hållbar utveckling istället tvingats prata om kulturen som en medspelare i en ohållbar utveckling. Kulturskribenten Leif Zern sa i ett samtal vi hade för ett tag sedan att han en lördag nyligen hade promenerat. Det var en lördag eftermiddag, lördagen efter löning hade han gått Hamngatan upp, jag vet inte, ja, det blir väl, och stannat till utanför NK och tänkt, men herregud, är det möjligt att spela Brecht för dessa lördagsshoppande människor? Är det möjligt att spela Brecht idag? Brecht vill ju få oss att stanna upp och tänka. Ja, sa jag, men om vi skulle stanna upp och tänka, då skulle ju systemet kollapsa. Och just därför tänker jag att det är det som är vår skyldighet. Att vägra låta oss förvandla oss till Musses husvagnsfärd eller paret Biderman. I den samiska almanackan har man delat in året i 8 årstider. Man kallar det från den 30 januari till 27 februari kallar man tid för omsorg. Från den 28 februari till 1 maj tid för uppvaknande. Den 2 maj till den 19 juni tid att ge tillbaka. Den 20 juni till 10 juli tid för växande. Den 11 juli till 28 augusti tid för betraktande. Den 29 augusti till 9 oktober tid för skörd. Den 10 oktober till 20 november tid för längtan. Den 21 november till 29 januari tid för resa. För mig så är de här orden en påminnelse om att det finns värden i vårt samhälle som vi faktiskt inte kan effektivisera bort, för det kan få katastrofala konsekvenser. Men de är också en påminnelse om att vårt sätt att se på världen, på naturen, på människor omkring oss,
faktiskt inte är det enda. Tack så mycket. Alltså framförallt så tror jag att vi måste hela tiden våga prata om, alltså grundfrågan vi faller tillbaka på, det är ju vad är meningen med samhället? Alltså, och ska målet för vårt samhälle idag vara en ökad ekonomisk tillväxt? Är det det vi vill ha som första mål? För det första måste vi få politikerna att erkänna att det är det vi har som högsta mål idag. Och erkänna att säga att det är faktiskt, idag sätter vi den ekonomiska tillväxten före demokrati, vi sätter den före jämlikhet, vi sätter den före att uppfylla de mänskliga rättigheterna, vi sätter den före liksom en hållbar utveckling. Och så vänder vi på argumentationen och säger att vi måste ha tillväxt för att kunna genomföra det här. Jag tror att det enda som skulle kunna åstadkomma för en idé om vi på allvar säger att samhället, det finns ett annat, meningen med samhället är någonting annat. Alltså, vi måste säga att det primära, till exempel, alltså, för om man liksom kommer till vad skulle det vara, det enda jag tänker, det är det dokument som så många länder i världen i alla fall har undertecknat, det är ju de mänskliga rättigheterna. Om man skulle säga att målet i alla fall, att vi ständigt ska närma oss att uppfylla de mänskliga rättigheterna. I varje beslut, i allt som tas, så ska det vara primärt. Tillväxten kan vara ett medel för det, om det är rätt. Men det får aldrig liksom ställas högre än det. Eller också kommer vi på ett annat mål. Men alltså jag tror att vi har ju ingen idé om vart vi är på väg med samhället. Eller vi har ju det, men vi måste prata om vad det får för konsekvenser. För man hör ju allt oftare hur liksom vissa stater börjar säga att nej, men alltså tillväxt, demokrati är inte det bästa för tillväxten. Och då måste vi få tillväxt först för att sen kunna fixa demokratin kanske. Alltså, det där är ju en jättefarlig utveckling. Om vi tror på demokrati till exempel, eller om vi tror på mänskliga rättigheter. Så jag tror att vi måste få till stånd den diskussionen från alla håll. Naturligtvis kan konsten vara en del i den diskussionen. Och där som jag säger så tar man absolut inte det ansvaret idag. Man låter sig bli en medspelare som väldigt många andra. För att det är det där som du säger, alltså det är skrämmande hur den argumentationen går. Alltså att vi måste övertyga väljarna om att man har fel. Att det här är inte prioritet. Men det är ju, väljarna har ju rätt. Alltså, det är ju det därför vi, demokrati betyder folket har makten. Om majoriteten av väljarna säger att miljö och jämställdhet är de viktigaste frågorna, då är det det. Oavsett vad statsministern säger. Alltså han har ju helt missuppfattat det annars. Och det måste ju, vi måste ta tillvara, tror jag, mer att vi faktiskt lever i en demokrati. Vi måste utnyttja vår makt på ett helt annat sätt. Nej, där fick jag frågan, det var, jag tror att jag var och pratade med Boverket. Och där alla satt sig, de försökte liksom hitta vem är syndabocken, vem ska utföra det här, vem ska göra allt det här. Så jag bara, det är vi som ska göra det. Alltså, och känner man inte att man har tillräckligt med handlingsutrymme där man är, då får man flytta på sig. Alltså, det är liksom, det är ingen annan. Vi kan aldrig liksom, visst det kommer att måste till politiska förändringar, men det är vi som måste trycka fram dem i sådana fall. Och det är ändå en hyfsat bra demokrati vi lever i än så länge. Det är intressant det där du pratar om. Att vi anser oss inte ha råd. Liksom, att det är ganska
flummigt att prata om att någonting annat än en rena ekonomisk kodmental till exempel. Men det är bara genom det som vi kan få den, har man liksom fått det till. Har du något liksom, tips på hur kan man bemöta det, för den typen av argument? Hur kan man bryta den liksom, hegemonin som den typen av idé har fått? Ja, men alltså, jag tror att man med en dåres envishet inte får gå med på det sättet att prata. Alltså, vi har ju accepterat idag att siffrorna har tolkningsföreträde för sanningen. Alltså, och det ser man ju även liksom konstnärer och kulturarbetare går in och liksom börjar motivera sin egen verksamhet med det. Alltså, vi måste ju prata, men vad är meningen med våra liv? Vad är att vara människa? Alltså, vi måste våga ställa de frågorna även om man liksom blir betraktad som lite dum till en början. Men det är faktiskt det handlar om. Och där kommer vi att mötas. För att även de som säger att vi måste ha ekonomi för att ha råd med det här. Och man säger, ja men, vad är det att vara människa? Är du rädd för att dö? Alltså, kommer vi ner dit så är vi ganska lika. Och vi måste liksom bort från de skalen. Alltså, tror jag. Men det är ganska läskigt innan man har... För man måste liksom klara av att bli betraktad som lite dum. Eftersom att man lätt blir lite dumförklarad om man väljer att inte prata med siffror. Men alltså jag säger, eftersom att jag kommer från radio nu så brukar jag ta exemplet att jag menar, där är det liksom, det är sant det som sägs på Ekot. Om x procent av befolkningen mår så dåligt att de tar antidepressiva mediciner, då är det en sanning om liksom att må dåligt. Men alltså jag kan ju tycka att du kan läsa 3 rader av Thomas Tranströmer. Och det är en så mycket sannare beskrivning av livets alltså smärta. Och det är liksom... Vi behöver båda de bilderna för att kunna begripa. Och vi, där måste vi liksom hjälpa upp. Ingen kan säga att det, de där 17% är alltså, mera sant. Även om vi låter dem... Det är vi som låter det bli det. Men siffrorna är ju något som vi har uppfunnit. Alltså det är ju, vi måste komma att... Allting är bara våra egna konstruktioner. Ekonomin är också bara något som vi har uppfunnit. Jag är lite intresserad av din resa efter du sa nej till det där jobbet med kylskåpen. Ah. Som hände efter det och hur andra reagerat på det beslutet. För jag gissar att många har svårt att försörja sig inom kultur och är tvungna, om jag ser det tvungstecken, att ta sådana jobb. Ja, alltså, jag... Andra frågan gäller ju såklart då, ditt jobb som du har lämnat och då filmen Godheten och du tänker på att den inte ska visa sina val i SVT och så. Alltså, jag tycker att mitt eget val, det är ju helt klart mitt att inte ta den typen av eventjobb. Och det är för att jag känner att mitt liv är för kort. Det finns för många frågor som är viktiga. Jag tänker liksom vara väldigt noggrann med vad jag gör rent moraliskt. Men sen, jag menar, jag fördömer inga av mina vänner som har familj och barn att försörja och som därför måste överleva. Fast jag skulle aldrig välja att göra det. Då skulle jag hellre göra någonting annat. För mig är inte liksom att jobba med som regissör det viktigaste. Det är att kunna jobba med de frågor, de samhällsförändringar jag vill. Just i stora delar av mitt liv har liksom konsten varit det bästa verktyg jag kunnat hitta. Men det har inte varit för att jag behöver ha titeln regissör. Och det var väl samma anledning som jag lämnade Sveriges Radio. Titeln chef för radioteatern var inte det viktigaste. Det är att jag känner att jag kan komma till min absoluta rätt vad det gäller att på något sätt försöka förskjuta världen lite mer åt det som jag tror är mera rätt. Och det tyckte jag inte att jag kunde inom de gränser som opartiskheten innebar. Vad det gäller godheten så... Alltså det var ju SVTs beslut. Och jag kan liksom inte svara vad som är grund... Alltså jag tycker själv att alltså filmen är ju innehållsmässigt intressant. Men den konstnärligheten är ju inget bra. Tycker jag. Faktiskt. Jag tycker det hade varit smartare av SVT, för jag tror egentligen att det var ett rent konstnärligt beslut. Men nu skyllde man på opartiskheten, vilket gjorde att det blev otroligt klantigt hanterat. Men sen är det, ska vi inte sticka under stol med att opartiskheten som den tolkas idag tycker jag också är ett problem. Det är en alldeles för rädd tolkning av vad det innebär. Hammarskjöld sa en gång att opartiskhet innebär att i vissa frågor måste man ta ställning. Och så har jag alltid sett på opartiskheten. Men det är en tolkningsfråga. Jag skulle
skulle gärna höra lite mer om dina tankar om utbildning. Jag tror, så du sa jag kan inte tolka exakt vad du sa, men du sa att demokrati kräver utbildade människor. Men samhälle behöver ett människor som är formaterat. Min tanke om problematik kring detta är att tillväxt är ganska mycket kopplat till vad vi är för slags djur. När det är tillväxt betyder också att det finns några som är framåt och några som är lite längre bak. Det är ett framåtriktat. Och också det är antinomik. Det går inte med jämställdhet. Nej. Men allt vårt system är baserat på detta och vi utbildar våra barn i detta tänkandet. Problematiken där är de som är utbildade med en annan tänkande. Det är en risk att de faller bakåt. Jag har barn själv. Så. Hur ska man göra en transition när allt är fortfarande bildat till att den där tillväxtidé, den som är framåt, kompetition, allt detta. Det är hela regler. Alltså, jag tänker att du sätter ju fingret på det. Alltså, vi pratar ju jättemycket idag om att det är kris i skolan. Men ingen vågar ju diskutera vad som är grundproblemet. Det är ju att skolan går ju faktiskt den väg som samhället just nu kräver att den ska gå. Skolan anpassar ju idag eleverna till det tävlingssamhälle som tillväxten kräver. Och så att skolan gör precis det den måste göra inom ramen för det nuvarande samhällsmålet. Hade vi haft ett mål som var de mänskliga rättigheterna, då hade det tvingat oss till en jämlik skola. Men nu måste den, alltså det var en lärare på någon av mellanstadieskolorna tror jag det var i Stockholm som hade börjat använda något sånt här managementprogram för liksom, och han blev så, föräldrarna hade börjat kritisera det där, för det var verkligen så här, blir karriärvägen nummer ett. Och han sa, men jag gör bara det som förväntas av mig som rektor. Mitt uppdrag är att anpassa eleverna till den verklighet de ska ut i. Och det blev så tydligt, för han satte liksom fingret på det där. Alltså, tillväxten kräver klyftor mellan människor. För att det som driver tillväxten mest är ju statuskonsumtionen. Alltså, det måste finnas liksom några som har det bättre för att några ska vilja klättra dit. Och det, alltså, och därför så kan vi liksom inte ha ett jämlikt, alltså. Och det är klart att skolan måste gå den vägen. Och ändå så ropar vi, oj, det är kris i skolan. Men tillväxten kräver ju att man ska gå så fort som möjligt. Det ska både vara klyftor och man ska gå så fort som möjligt till att bli anställningsbar. Och då kan bildning inte ha ett värde. För bildning är något som tar tid och som inte all, alltså som är raka motsatsen till effektivitet. Så jag tycker det skulle vara så intressant att diskutera skolans kris utifrån det perspektivet. Alltså vad som är, alltså, men det vågar man ju inte göra. Utan man diskuterar den som att det vore, vad är det som är, det är problem med lärartröttheten eller det är problem med liksom den här PISA-undersökningen. Man måste ju se det i sin helhet. Skolan är en logisk utveckling av det här samhällssystemet. Du pratar om delning. Det är nästan bara delningen. Ja. Jag tänker att man måste normalisera det här att kasta ut folk. Alltså att vissa är mindre värda och några är mera värda. Om vi får det att verka ganska kul så. Jag skulle vilja återkomma till det du sa just om vad målet och sådana saker. Jag har ju till exempel hört om att det får vara Bhutan eller Nepal där de satt en utkommunister som skulle bedöma om man blev glad eller vad det var. Eller om det finns någon vidare kontroll på det. Just det här, vi anser ju, om man tittar på väldigt många undersökningar så är det lyckligaste att besöka. Jag har varit en del i Afrika och jag ser en oerhört mycket större glädje där trots att det är en fattigdom som, om vi tar det materiellt, kan man säga, fattigdom som är så. Hur ser man på det där? Jag tror vi lutar oss här att vi är lyckliga. Hur kan man påverka människor i det?
Alltså jag tror att det är ett, alltså det är spännande med, alltså i Bhutan där man har liksom avskaffat tillväxten som mål. Men däremot så kan jag tycka det är problematiskt när man börjar prata om att meningen med våra liv ska vara lycka. För att det är ju faktiskt så att det är ju det som driver väldigt mycket av konsumtionssamhället. Det är ju att vi tror att vi ska kunna få det där perfekta livet som gör oss lyckligare. Alltså det är ju snarare än, det var därför jag sa ordet ofullkomlighetsbejakande, som är ett av mina favoritord. Alltså livet innehåller både liksom glädje och sorg och smärta och liksom ganska mycket som är fult och alltså det tillhör ju livet. Och det är ju någonstans att kunna acceptera allt det som tror jag gör oss, det skulle inte kalla det lycka, men som ändå gör oss på något sätt tillfreds och som gör oss, som skulle vi kunna vara vän med det, då skulle vi nog kunna leva i ett samhälle som var betydligt mer hållbart, både mellan människor och liksom för framtiden. Alltså, lyckan innebär ju ett ständigt jagande, och jag tror att det driver oss lätt till att vara, tro att vi inte har uppnått det än. Och jag tror att det kan skapa liksom ännu mer tomrum. Så att jag, nu kan inte göra det där systemet i Bhutan. Där hade de liksom väldigt, det var liksom 70 olika kriterier tror jag som var. Som jag tror var, och där, alltså där hade man också medvetet gått in för en skola som inte skulle fostra barnen till att tävla. Och det är väldigt spännande. Men just det, vi har ju börjat, alltså, när vi här börjar bara prata om lycka som ett, det är det som skulle vara värdet. Då blir det för enkelt tror jag. Ja, hej. Jag heter Fredrik Westerberg och är från Amoristerna. Och då undrar jag, det du sa nyss här om att man inte önskar lycka, vad ska man då säga till någon som är sjuk och lider och är olycklig? Ska man låta dem vara där ofullständiga? Och dessutom ifrågasätter jag det här med att man, att det är strävan efter lycka som leder till materiell tillväxt. Det finns ju många vishetslärare som säger raka motsatsen, att göra sig fri från prylar gör oss lyckliga. Men det är kanske att vidga bara begreppet lycka. Alltså vi kanske måste liksom ge det en vidare tolkning. Alltså i dagens konsumtionssamhälle har det fått ett, har det blivit ett väldigt starkt likhetstecken mellan att du är frisk, att du är, har pengar, att du har liksom status, att du har, alltså det har blivit ett likhetstecken mellan det och lycka. Men jag tror precis som du att det är någonting helt annat egentligen. Och om det är en människa som kanske ligger för en dödlig sjukdom och är olycklig. Nej, man ska absolut inte låta dem. Men, nej, men naturligtvis inte. Men nej, det är absolut viktigt. Ja, men det jag menar att i det läget så kanske om vi då har en definition av lycka som innebär att du ska kunna arbeta på topp, prestera på topp, du ska kunna, den här människan kanske aldrig kommer att kunna göra det. Det som kanske kan göra den människa, om vi ska kalla det lycka eller tillfreds eller liksom alltså, vara en acceptans av det här. Det är alltså definitionen av lycka. Det är det jag tror att vi måste liksom vidga det begreppet. Att det inte bara är att må det på topp. Det är inte alls måste ha en prylar. Nej. Så det, nej, alltså, och det är det. Nej, men precis. Vi måste liksom, vad är det i sådana fall? Om vi ska ha lycka som mål så måste vi säga, det kanske är att acceptera att livet är ändligt. Det kanske är att, alltså att kunna acceptera det. Det kanske är att acceptera att jag aldrig fick den stora kärleken, men jag fick någonting annat. Det kanske är att bejaka det som faktiskt händer utan att liksom bli passiv inför det. Jag menar absolut inte att man ska låta människor ligga olyckliga och dö själv. Alltså, det är verkligen inte så jag menar. Nej. Ja, det var tur jag fick förklara det, annars hade det här kunnat bli. Ja, men absolut. Annars, det här var ju en gravt missförstånd som hade kunnat bli annars. Det är intressant det där med vad man mäter. Ja. Betala och mäta lycka och så vidare. Det är ju väldigt många som har med att BNP är inte någon som tar mått på någonting egentligen. Även många tunga ekonomer. Mm. Men det är väldigt svårt att komma på alla partier, särskilt som man bara ska äta. Ja. Men det finns olika förslag där OECD har kramat olika indikatorer och så vidare. Och det mäts mycket. SCB mäter och det finns något som tittar på det även i regeringen. Det är så otroligt svårt att liksom putta ner BNP från pedestalen. Du tog ju upp media där exempelvis. Var det tusentals omnämnande under bara några dagar. Men det är intressant att höra hur resonerar kring det här om just vad man ska mäta också.
Jag tror det måste kompletteras. Alltså, jag tror inte man kan skriva, alltså, vissa saker lämpar sig för att mäta, men vi måste också säga att vissa saker gör det inte. Och vi kan inte liksom, vi måste ha språk för båda delarna. Annars så blir vi ju fattiga. Alltså vi har musiken är ett språk, poesin är ett språk, matematiken är ett språk. Alltså det är ju liksom olika sätt att beskriva verkligheten. Vi behöver ju fler av dem vi behärskar, desto mer noggranna kan vi ju vara i liksom vad vi försöker säga, vad vi försöker beskriva, vad vi försöker omfatta. Ju mer vi liksom snävar in oss på det här, att det här är det enda sättet, då ger vi upp liksom både konst och ger upp allting. Och säger att det här är liksom definitionen av världen. Och det tycker jag gör oss otroligt fattiga. Och det kan dessutom få väldigt allvarliga konsekvenser. Det här med medier är ju intressant också, just att man spinner vidare på det. Just medskildningar man gör. Om det, medier ser sig själva som opartiska till största delen. Så att man ska ha objektivt. Men där är man ju inte objektiv egentligen då, som man går ärendet. Att det liksom helt enkelt förhärliga då. Ja, det är ju rätt intressant det där, för alltså, det är ju liksom en given sanning idag. Om nyheterna säger att börsen har gått upp, då är det givet bra. Om Volvo säljer färre lastbilar, då är det givet en dålig nyhet. Och det är som att det menar man är objektivt. Men det är ju förstås inte objektivt. Alltså antingen handlar det om ju hur vi ser, alltså jag tänkte på i höstas så tror jag det var, så var det ju en sån allmän protestdag i Saudiarabien där kvinnorna får inte köra bil där. Och då uppmanades ju saudiarabiska kvinnor att sätta sig bakom ratten. För det var deras rättighet att liksom köra bil precis som männen. Och de här blev ju påhejade av liksom feminister från väst. Från liksom, i princip alla hejade på de här saudiarabiska kvinnorna. Så började jag tänka, men alltså det här är ju helt galet. Vem har sagt att det är en rättighet att köra bil? Alltså, det vore ju mycket, mycket smartare om man säger, om vi skulle göra de saudiska kvinnorna. Titta vilka hjältar. De kör inte bil. De är våra förebilder. Vi ska ta efter dem. Då skulle man dessutom göra de saudiarabiska männen helt maktlösa. Man tar ifrån dem deras vapen. Och så skulle vi få till stånd liksom en annan... För att där ser man ju, där har ju liksom feminismen börjat handla om avundsjuka istället för om moral. Alltså, man måste ju liksom tänka, men vad, det är ingen rättighet att köra bil. Men vi har gjort det till en sån här given sanning. Det är klart det är en rättighet att köra, men det är det ju inte. Alltså, man måste liksom tänka ett steg till. Och där ifrågasätter jag väl mycket det här liksom opartiska objektivitetsbegreppet. Alltså, vi är fortfarande inne i samma sätt att betrakta samhället hela tiden. Det kommer allt för få röster, motröster in i det. Du behöver uppmärksamma här också medierna på det. Ja. Alltså, jag tror att många har liksom inte tänkt på det. Absolut. Verkligen, det tror jag behöver. Och det måste komma ett tryck underifrån. Ja. Det är en kommentar, men det där att definiera vad är lycka och vad är hälsa, vad är en människa. En annan exempel som är jätteviktigt att ta ut, tror jag, är det med handikapp. Så vårt system gör att vi försöker hjälpa dem genom att handikappa. Genom att anpassa dem i en bild som vi tänker är den att en människa ska vara. Någon som är döv måste höra och man måste implantera med en jättekomplicerad apparat. Kan man inte tänka om och se, kan man bli lyckad i ett värld då man är döv och kan man anpassa samhället till dem? Så det där är kan du ju reflektera om det. Ja, men det är ju precis samma sak, eftersom att med det här målet vi har idag, då mäts ju vårt värde utefter hur effektiva vi kan vara. Och det blir ju alltså otroligt, alltså, alla politiker pratar om att man vill minska utanförskapet, men samtidigt så underhåller vi varje dag det system som skapar det. För att alla människor kommer inte att kunna presterar lika mycket inom den här ramen. Alla kommer inte att kunna jobba lika mycket. En del kommer att vara sjuka hela sitt liv. En del kommer att vara handikappade och kommer inte kunna göra det. Men man ska ju ha samma rätt till liksom bostad, till kultur, till det. Alltså ändå. Men vi bygger ju in liksom en värdeskala. Och i det så kommer ju det här att vi tycker det är givet att
de ska anpassa sig till någon slags normalitet. Men det är för att vi har ett oerhört snävt begrepp om vad som är normalt. Och det blir liksom snävare och snävare. Jag menar, om man tittar på all användning av liksom olika typer av lyckopiller och värktabletter, allting som bara sömnmedel som bara ökar och ökar och ökar och sjunker ner och ner i åldern. Det är för att vi accepterar inte att det här är bitar som tillhör livet. Du ska vara på topp hela tiden, annars är det liksom inte. Och det är ju återigen konsekvenser av samma värdesystem som ligger till grund för det här samhället. Som vi måste. Ja. Jo, du har varit inne på det dilemmat en del. Men det här med, och jag kommer från, eller liksom mitt förhållande till konst just nu är, eller man pratar om fria konster liksom, och jag går på arkitekturskolan, och arkitektur är den ofriaste konsten som finns. Om den är så ofri så att man skulle kanske inte ens kunna kalla det för en konst, men det finns för någonting, alltså det här med fria konsterna, att det också är sprunget ur alltså en konsumtions, alltså att borgarklassen skulle kunna konsumera saker och då växte en slags, alltså det finns, att ibland så kan det ju, jag tänker att det här är någonting som alla konstnärer måste hålla sig till. Alltså hur är man en fri konstnär? Ja, okay, det är frågan. Ja. Alltså det här med att så här, det finns någonting, det här med att bli att lyckas är också en ganska stark aspekt av att syssla med konst. Mm. Och det där hänger ihop med att, tror jag, alltså idag så måste man, så har ju mycket, alltså konstnärskapet idag blivit mycket det jag sa, att man måste skapa sitt eget varumärke. Och jag menar att så fort man börjar betrakta sig själv eller sin teater eller sin, vad det nu var, konst, alltså som ett varumärke, då är man inte fri. För att då går man, alltså ett varumärke kommer alltid att liksom gå sina egna, alltså det är alltid partiskt med sig själv och kommer alltid liksom att, då är det viktigare liksom att ställa till ett större spektakel för att kanske kunna få jobb i framtiden än att faktiskt fokusera på det man vill säga. Och det menar jag är att vara fri, är att faktiskt våga satsa på det jag absolut, alltså att hitta det ultimata uttrycket för just det jag vill berätta oavsett konsekvenserna, och att våga göra det. Och det menar jag blir allt svårare när man när den ekonomiska verkligheten ser ut som den gör, när liksom varumärkesfieringen av allting gör att man måste liksom, och jag tror att det är inte så många som borde göra det som reflekterar över vad det faktiskt innebär för ansvar att vara konstnär. Jag var med människor överhuvudtaget, men alltså att försöka vara fri. Jag värdesätter det väldigt högt. Det är också därför jag lämnade radion delvis nu. För att jag ansåg inte att det gick under de kraven på opartiskhet. Men att faktiskt se att, på samma sätt så lämnade jag ju Electrolux och sa att den världen kan jag inte heller verka i. Det är någonting däremellan som jag måste hitta för att kunna formulera de tankar jag vill. Jag är inte säker på att arkitektur behöver vara den mest ofria konsten. Men jag förstår vad du menar. Alltså, ja. Mm. Du menar att beställaren bestämmer för mycket om man sina krav? Det går inte att bygga ut för mycket utan kapital. Ja, och lagar, byggnormer och sådana grejer. Ja. Har du läst Ayn Rands Urkällan? Gör det. Alltså, ja, men apropå arkitektur och att vara fri. För det finns ingen större hyllning till den fria konsten än, alltså, och det är läskigt, det här är ju liksom nyliberalernas bibel. Men det är en läskigt bra bok. Alltså, om man på något sätt vill problematisera konstens frihet. Och just i förhållande till arkitektur, alltså, jag sträckläste nästan 1000 sidor. Och jag tycker nästan det är en skyldighet av alla som kritiserar tillväxt att läsa den. För, alltså Ayn Rand, Urkällan.
Ja, men den är, precis. Och den är, alltså det är otroligt intressant just det. Han ställer ju krav på sina uppdragsgivare. Han tar inga jobb om man inte får total frihet att utforma det som man vill. Och där går liksom, det är otroligt spännande. Läs den. Ja, jag vet. Och det är liksom, men det är därför det är så intressant. Jag läste det mest för att Timbro gav ju en ny utgåva i våras med alltså Ayn Rands, liksom alla tre böckerna, alla föreläsningar, Urkällan och Världen själv det. Alltså en sån här gigantisk, det såg ut som en sån här blandning av någon slags bibel och bag-in-box här, med jättefina så här. Och jag tänkte så här, men varför satsar man så stort på en ny lansering av det här? Jag måste se vad det är. Och blev helt fascinerad. För läser man det så ser man liksom den värdegrund som ligger till grund för hela vårt samhälle idag är liksom avklädd. Och utan liksom alla fina små liksom, vad ska man säga, nu har vi liksom mjukat till det i kanterna med språket och allting. Den blir liksom avklätt. Man får liksom helt andra glasögon. Man fattar vad de pratar om. Men den är stenhård liksom. Det är en stenhård människosyn. Men vill man liksom argumentera mot det så bör man ha läst det, tycker jag. Jag läste nästan bara liksom sånt som hjälpte mig att hitta argumenten för det jag tror på. Alltså, man måste lära känna motståndarens argument för att förstå hur man ska hitta bättre bilder. Hur tänker du om den polarisering som kom fram igår i valet, eller i förrgår, i Europa? Med högerextremister och stort genomslag i Sverige för FI och Miljöpartiet och så vidare. Ja, men det är ju ett tecken på att, tror jag, alltså politiken, den liksom traditionella politiken har tappat sin ideologi. Man vågar inte tycka någonting längre. Alltså, och börjar liksom, man har blivit för fegare och fegare och fegare, och då blir det en längtan hos människor att någonting måste hända. Alltså, vi vet ju väldigt, väldigt många, nästan alla tror jag känner på sig, att det sätt vi lever är ohållbart. Alltså, man ser liksom bara hur de romska tiggarna blir fler, man vet liksom att temperaturen ökar, man vet någonting måste hända, och politikerna pratar liksom om små detaljer, någon skattekrona hit och dit och liksom. Och då tror jag att man i desperation söker sig till några som faktiskt pratar ideologi. Och sen, beroende på vad man har för bakgrund, vart man känner sig mest hemma, så dras man antingen åt högerextremister, fascister eller till FI, eller liksom, nu är inte Miljöpartiet några extremister, men ändå liksom, de känns ändå som att de tar någonting på allvar. Och det är ju en skrämmande utveckling med liksom den, alltså den högerpopulism och den fascistiska utvecklingen, men samtidigt så är ju vänstervågen stark, samtidigt så kommer FI in, samtidigt är Miljöpartiet starkt. Alltså jag tycker ändå att det är ett tydligt tecken på att nu håller vi som demokratiska medborgare på att kräva faktiskt att politikerna börjar ta ansvar och på något sätt pratar ideologi. Sen är det vårt ansvar att se till att det liksom inte går åt fel håll. Alltså det är ju verkligen en brytningstid, det kan ju gå åt två håll, men låt oss kämpa för att det går åt rätt håll. Det gav ju ändå en fingervisning att någonting måste hända. Man skulle vilja att massmedia också tog sitt ansvar. Ja. Information är väl det de ska syssla med. Och när det gäller klimat och miljö och vad som faktiskt finns på gång får vi inte reda på. Jag har försökt mejla och prata med Peter Borodarski på DN till exempel, att en miljösida. Det finns kulturdel, det finns sportdel, det finns ekonomi, det är väldigt mycket ekonomi. Men det finns ingen miljösida. De har ju hon den här som skriver om miljö. Men det är på vetenskaplig... Karin Boys. Hon skriver ju på vetenskaplig nivå. Men jag ville då ha en folklig miljösida där man varje dag kan läsa positiva saker. Detta gör de där gör de så, där odlar de det. Så här bygger man själv sitt energisnåla hus och så vidare. Det skulle ju varit jätteroligt att få
liksom klart för sig att det är saker på gång och det här kan man göra då. Vi skulle kunna leva på ett annat sätt. Men jag tror att då är, alltså, vi kan inte alltid, alltså, institutionerna, de stora sammanslutningarna kommer alltid att vara sist. Jag tror att i väntan på det så måste man starta tillräckligt många egna tidningar som bara pratar om det här. För att då blir det tillräckligt coolt och sen tvingas de stora etablerade ta upp det. Alltså så fungerar det i kulturvärlden i allting. De fria grupperna utanför har alltid drivit på. Och sen börjar man säga att det där börjar helt plötsligt bli hett. Då plockar man in det i de stora. Så jag tror att det är liksom enda lösningen att starta en egen tidning då. Alltså, vi måste bli alltså, återigen, använda demokratin, de möjligheter som faktiskt finns, istället för att, ja men, vad synd att inte det ens sätter in en miljösida. Nej, men då startar vi en egen tidning. Alltså lite som jag gjorde när kulturutredningen kom och man läste direktiven och bara, men herregud, det här kommer gå åt helvete. Jag startar en egen utredning. Och så liksom, och se att, alltså det var en enorm kick att se att det gick. I princip var det ju remissinstansen och det arbete vi hade gjort som skrev hela propositionen sen. Det var en helt annan, alltså det förändrade arbetet totalt. Och det var alltså rätt kul att se att det faktiskt går. Att påverka underifrån. Men inte genom att kräva att de som redan sitter där och tror att de sitter på sanningen ska förändras direkt. Massmedias informationsansvar. Det är det. Men de flesta massmedier är ju i privata händer. Det är ju vinstdrivande företag. Det måste vi komma ihåg. De har inte ansvar annat än att gå med vinst. De är aktiebolag. Det är liksom, alltså, det är ett faktum. Ja, jag undrar, är du färdig eller? Okej. Okay. Jo, jag tänker, vad skulle du vilja säga till att partierna, kan du säga tre punkter de borde fokusera på? Du nämnde här Miljöpartiet här med lite skepsis, eller jag vet inte, eller vad ska de bli bättre på? Kan du säga några punkter? Är det där med... Jag vill att de ska svara på vad som är meningen med samhället. Låt oss göra en gigantisk utredning, alltså samhällsutredningen, där människor får prata om vad är faktiskt meningen med samhället. Vad ska vi prioritera? Ska vi prioritera tillväxten före demokratin? Ska vi prioritera, alltså, hur är vår prioriteringsordning i samhället? Alltså, vi måste ha ett nytt samhällskontrakt, tror jag. Då skulle allting bli väldigt mycket enklare. För nu hycklar man. Man säger att demokratin är primär, men den är inte det. Man säger att jämlikheten är viktig, men den är inte viktigare. Man säger att miljön är viktig, men den är inte viktigare än tillväxt. Alltså, det är det där vi måste lösa först. Någon klarhet i det är det vi skulle kräva. Ja, men jag tror att det är det. Och det är vi som måste formulera det. Är det någonting annat du tycker man skulle tala om? Eller, ja, det här är en stor... Alltså, det här är en jättestor... Innan man har löst det så är det liksom ingen idé, tycker jag. För om vi inte vet vad som är målet, då kan vi hålla på liksom, ja men, stoppa lite fiske här eller lite, alltså, då blir det ju varför det. Därmed inte sagt att allt arbete är meningslöst, men om jag skulle liksom få önska någonting, liksom, om man skulle prata politiskt, så är det ju det. Vi alla jobbar med samma sak. Ja. Vad är meningen med samhället? Och att vi förstår ja, hur det är hyckleriet ja. Med allas lika värde. Ja. Existensförståelse. Ja, precis. Tror du Göransson eller någonting heter en kille som har skrivit, eller kille, han är väldigt känd, han har skrivit en antologi som heter Plikten, Moralen, Profiten. Göran Rosenberg. Ja, precis, Göran Rosenberg. Där delar han upp, det är väldigt generellt, att det finns pliktyrken och det finns profityrken. Och vad jag känner idag är att det är egentligen allting blandas ihop. Vi har profityrken inom alla genrer idag. Det enda som jag saknar profit i, det är väl inom polisväsendet, för de har väl inte vågat riktigt än, men det kommer nu också. Hur ser du på det? Att vi går så väldigt mycket mot profit och det finns knappt någon plikt kvar i samhället. Ja, jag tänker att jag ser ju inte det föga förvånande som någon positiv utveckling. Jag var faktiskt på ett seminarium i Almedalen förra sommaren som hade rubriken, apropå det med polisväsendet, rädsla som affärsidé. Och det var på allvar. Jag gick dit bara för att jag var så otroligt fascinerad över hur man kunde prata så. Och då
för då pratade man liksom om den, alltså förvandlingen, att man började liksom lägga ut mer och mer av säkerhetsarbetet på privata säkerhetsfirmor som då tar betalt. Och så började, kom de in och började prata om medborgargarden och sånt där. Och då var det, och vi pratade om våldsmonopolet som tillhör staten. Och då var det faktiskt någon som fick frågan, men hur ser du på det här med medborgargarden? Och liksom att... ja, men det är ju den ultimata formen av demokrati, sa de. Att medborgarna tar saken i egna händer. Och jag blev fullkomligt skräckslagen. Där står liksom en högst uppsatt man på vd för ett av våra största säkerhetsbolag och säger att det är liksom den högsta formen av demokrati. Alltså, det gjorde mig fullkomligt mörkrädd. Vad man, alltså, i uppfattningen om vad det ordet betyder. Nej, men vissa saker ska man inte tjäna pengar på. För att då försvinner... Alltså, vissa saker är liksom... Måste man sätta moralen högst? Men hur kan det komma sig då, till exempel vården, hur idag är ett profityrke? Det finns ett gäng som äger vården på sig. Och varför har vi tillåt det? Vi väger gröjor, till exempel, innan vi byter dem och så vidare och så vidare. Och det är ju profiten som styr. Det gick väldigt fort och jag tror ingen riktigt fattade vad som höll på att hända. Faktiskt. Alltså det var en väldigt snabb utveckling där under ett antal år. När man säljer ut allt detta och det rörde någon slags konsensus av att tillväxten är målet. Alltså, och det är först efteråt man börjar reflektera över, men vad har vi gjort? Vi pratar mycket om man kommer in på direkt demokrati och sådana saker och medborgargarden kan alla mena att det inte är bra, men om vi då tar konsumtionssamhället och företag och deras profit så ligger ju, vi kan inte gnälla på politikerna tycker jag, för att vi kan ju bara låta bli att köpa, vi behöver inte konsumera den här reklamen. Ska man gå via politikerna eller det finns ju en direkt sak där, är det politikernas ansvar som smiter ifrån, men inte vi medborgare som smiter ifrån vårt ansvar som människor egentligen? Alltså jag tror att man måste jobba på båda hållen samtidigt. Alltså vi kan aldrig fly från vårt eget ansvar. Men sen finns det vissa frågor som jag tror vi måste kräva ska lösas på en större... som inte, alltså för all, alltså vi människor är av naturen ganska bekväma. Vi är liksom, jag tror inte att vi kommer att sluta flyga så länge man inte förbjuder inrikesflyget. Alltså, så länge det finns äpplen från Kina här så... Det är bara att bestämma vissa saker. Vi ska inte importera äpplen från Kina till exempel. Nu vet jag inte om det är just det vi ska göra, men förbjuda inrikesflyget. Eller, alltså, vissa sådana här grundläggande saker tycker jag inte vi ska... Vi som enskilda människor ska behöva... Det är val som vi inte ska behöva göra. Men det är en sak. Men däremot, i väntan på att vi är där så måste vi ju kämpa, alltså måste vi själva ta det ansvaret. Men vi borde... jag tycker att det finns viktigare saker att fundera på som människor än att liksom bli lockad till fel saker. Alltså hela tiden ha liksom de där frestelserna där. Det är bara dumt, tänker jag. Men sen får det aldrig bli ett argument för att inte göra någonting. För att politiken, på samma sätt som jag sa om tidningen här, alltså, det kommer inte att förändras förrän det är tillräckligt starkt tryck underifrån. Så att, både och, tyvärr. Ja. Ja, det är spännande det här. Det är en tanke som slår mig, kanske som provokation. Du pratar om tillväxt som det är synonymt med ekonomisk tillväxt. Och där tror jag att vi har språkets potential. Om man vänder på det och säger att tillväxt är motsatsen till ekonomisk tillväxt, så får vi ett helt nytt språk. Att vi ska göra liv av pengar istället för att göra pengar av liv. Då får vi en grundkonflikt som blir tydlig. Alltså, istället för att prata om tillväxt som synonym med ekonomisk tillväxt, så får vi på tillväxt som motsatsen. Som motsatsen till ekonomisk tillväxt. Vad tror du om en sån språkhandling?
Alltså det är absolut en möjlighet, för vi bestämmer ju vad språket ska betyda. Men jag tror att vi måste vara klara över att just idag så betyder tillväxt ekonomisk tillväxt för de allra, allra flesta. Och för att då inte bli missförstådd så är det enklast att använda den betydelsen. Men jag tror att den dagen vi lyckas ändra målet för samhället, då kan tillväxt ha en helt annan betydelse. Och även ordet effektivitet. För det är egentligen ett positivt begrepp. Men idag så, som det tolkas idag, så är det att få ut mesta möjliga för minst möjliga pengar. Men det är egentligen att liksom använda rätt medel för rätt. Alltså. Så att, absolut, man kan förändra språket. Men för att ibland så väljer jag att använda det på det sätt som det oftast tolkas, bara för att det ska bli så tydligt som möjligt. Men jag håller helt med dig. Tillväxt i sig behöver ju inte betyda något negativt. Men samtidigt är det viktigt att kunna prata om tillväxtens negativa effekter. Ja. Då kan det ju bli med som spekulerar och inte prata om politiska människor. Jag ska vanligt att man säger att det är en bra sak om tillväxten. Det måste vara bra. Och det är ju helt korrekt. Men då kanske man kan prata om utveckling exempelvis. Ja, jag kan än så länge tycka att det är bättre att använda andra ord då för det. Men man kan ju säga ekonomisk tillväxt. Jo, men man har pratat om den goda sidan. Men man börjar ju prata om hållbar tillväxt. Och liksom. Jag tror att hela den där idén att någonting ska öka hela tiden. Jag tror att det är ett dumt sätt att se på samhället. Jag tror att utveckling är bättre. Ja. Jag tror att själva idén är att man ska vara medveten om språket i sig som kampmedel. Att man inte ska stryka det med hår, utan vara medveten om att man kan gå mot hår. Att man kan ta ett begrepp och vända upp och ner. Det är precis det som har hänt med ett begrepp som till exempel medarbetare. Eller andra sådana begrepp. Där man så att säga medvetet vänder begreppet upp och ner i en långsiktig politisk strategi. Så att det som vi skulle behöva göra tydligare för oss själva, det är ju att se språket inte som något slags neutrum, utan som en medveten, vad ska jag säga, frontlinje. Men för mig så, jag undrar då vad det där lilla tillet, för jag kan verkligen vilja prata om växande. Alltså, träd växer, människor växer, kunskap växer, men det där tillväxt, alltså, det använder man ju i princip bara om liksom ekonomisk tillväxt och om cancer. Alltså, någonting som liksom växer okontrollerat. Och det, jag är lite rädd för det begreppet. Alltså, däremot växande skulle man kunna prata om, tänker jag. Men jag förstår inte riktigt vad det där tillet. Det innebär att det ständigt måste fortsätta växa. Det gör ju inte. Alltså, ett barn växer ju, sen slutar man växa. Alltså på längden. Sen växer liksom kunskap och annat. Men det är någonting med den där kravet på ständigt växande som ligger väldigt nära konsumtionstänkandet. Och det som man skulle göra då, det är att byta spår från ett ekonomistiskt språk till ett poetiskt språk. Mm. Och det fordrar en kraftsamling, så att, att man medvetet byter från ett ekonomistiskt språk till ett poetiskt språk. Mm. Fler poeter och konstnärer i politiken, med andra ord. Ja, då kan vi ta dem på golvet. En sista. Vad har du nu för spänning på gång? Ja, mycket spännande. Alltså, jag kommer att röra mig i... Jag kommer att jobba som dramatiker, regissör, kulturdebattör och skribent åt ett antal tidningar. Och, alltså, jag har väldigt många roliga saker på gång. Så. Men med den här typen av frågor från ett konstnärligt perspektiv. Så flummigt svarar jag än så länge. Det kommer att ge sig. Tack. Tack.